legna destra il tolso. Så ner och låna veck. Och är det ligger det så ett helvete då var här. Och det är jävla viktigt att det är lungbet på det här att det är lite sån slippy. Det är jävla viktigt. Här är jag. Fan alltså. Vi står och kör när det har gått någon lax upp i gångarna. Jäkla viktigt att få god fart ifrån du. Helvete med styrorna. Så är det när folk lånar utstyret och slänger det ifrån sig. Akkurat likadant med bussar. När du ska ta igen arbetet till andra och mötes i timesvis. I fan, nu är det inget att dra då. Gammal trick säger att vi får upp i god dragning. Och så lager jeg skikkelig. Plusse, en, to, ja, vel tre knop hjemme nå. Det som er litt av mitt konsept da, det er når jeg fær, før jeg fær på jobb morgenhånden, så legger jeg på kakkelom det. Godt med ved, slik at det, og dette er halvimpregnert det siste året bort på Reilast, det brenner noe jævlig, altså, så det holder ikke godt bare. Og i en slik kakkelom, typen Blue Justice, den er jækla effektiv, så det legger jeg på fire sånne her før i ferd. Så varmer litt av dette. Nå er jeg i den glade, heldige situasjonen da, at jeg har fått meg ny jobb. Fjord 1, bussjåfør, Kjellen Vikset, innbrodert Fjord 1 her, enda til. Og ja, det er en jobb som jeg tror jeg kjøter jækla bra. Jeg jobber her nå vel et halvt år, vi tror. Så det er... Jeg møter opp lite grann tidlig, så jeg får meg en god time her på Ramo. Det er jækla viktig. Gløse gjennom lite grann med mørnet og ta seg en kjeft kaffe og bare få tømme ryggen før jeg skal sitte og gnure frem i dette setet. Igjen og fråkilde. Hun der er forbannet og funnet med en spanjol, eller hva faen det var hun der som jeg var gifte med. Ja, ja. Så det er, men nok om det. Det er ikke det at det gjør meg så forbannet mye. Jeg tenker ikke på dem lenger. Hun var et godt fornå min, ja. Neida, så jeg... Men av og til da, så er jeg i den heldige, glade situasjonen. At da jeg kjører ombord i sulfide, så er jeg jækla snart over revin eller kvart. Da sier jeg leidene da, sitte der, sier jeg. Så tar jeg på den her. Hør nå da. Varmer jeg litt med denne der da. Her med WC, der har du lyset. Sitter der for lenge inn på drittere, så sleter lyset og er snarere. En kan ikke sitte på dass og dritte i timesvis. Det lukter utover hele bussen. Og så er snarere her, ser du, å ha på vifteknapp i. Bare for å få ut dette jævelskapet. Her kan jeg også låse dodøra. Er det en vanskelig faen som sier, men kan ikke du gå inn på do en periode som bare låser den, så låser ikke opp igjen for å komme på Strynfjellet. Så har du dine knapper her, det nest viktigste vi er i tåret påstår som sjåfør nå. Ja, jeg har kjørt vel et halvt år, så vi sier det. Trykk inn dine der, så legger han seg hele busset. Du får dine der her. Det er for å få ombord litt overvekt i dagflesk og sånt styr, for å få deg inn i bussen. Legger han seg, altså helt sånn, helt fenomenalt altså. Ombord, og så bare for, kjør med deg og en idiot som ikke vi har, som både lukter han, ja, eller hva som mangler nå. Så bare sier, dessverre, ta bussen som kjører med nå vel om en halvtime, sier, ta den, for der har jeg ekstra styr jeg kan legge deg. Da røper ikke jeg at jeg har ditt der ombord i denne her skuta. Er sant, det er et helvetes veier altså, jeg har kjettinga på nå. Ellers, ser vi at det er ute i hele her. Det er fint. Altså, jeg skal ikke ha på meg det, jeg kommer igjen, leverer fra meg bussen, så sitter jeg på kontoret. Og ja, nå er du ripet opp hele siden av et helvetes leven her. Da kan jeg bare si, ei, Kjell Bigset, her tet jeg et overslag på bussen før i fordag. Det var han fross i går, så det stripper opp. Så her er det på det regnet. Men hva i faen? Ta flytt deg til helvete der i fløyska bak her! Her er jeg. Foran, Joran. Ja, når du har dette her ut og inn av holdeplassopplegg, styret,
så är jag bestämt, är jag jävligt bestämt bakom det där. Då sitter jag här, äter jag något snarare med trafik, så sitter jag här och väntar. Väntar. Ser jag i spegeln där, kör man en luring snart. Nej, så ser jag ju. Nej, så. Där! Kör man! Nu kör man bak här. Och lite ögonblick. Där ja, där är jag nästan. Slick, och så bara kör jag och hit mig på vägen. Och boom! Detta där är alla bussförare. Detta där är kun mer så är loftigt och detta är jävla ofta. Vi kör här. Ser du träcka här, jäkla ströken träck. Hela vägen här. Här sydde på king för att som är så här helvete fatt hår alltså lägger sig att på här. En annan ting som Björn berättade att dela ut till alla som över 40 år. Dela ut Tina Lady. Detta för jag vet speciellt med kvinnfolk när jag är runda 40 och fär lite grann så ner sig i livmor och styr och ställ och börjar skvätta bara och öppna käft i omtrent. Så är det ringer utav här och ner i sätta fär min helvetes jobb, rensing och styr och ställ. Eller så är det idag fredag. Det vill säga full varsk av alla bussar. Där är jag en slags kölutnämnt chef då. Och jag är egentligen av den roliga avbalanserade typen. Det vill jag absolut kunna påstå själv. Men där är av och till. Där är av och till. Där piltar mig lite grann in på huden alltså. Och då blir jag så förbannad bort i den här varskehållet. För jag vill ha det skickligt. När klossan är där. Luftslangen där. Varslangen där. Så ska det vara där. Det ska inte ligga så här röjs ut överallt. Nej då. Men jag tar en rolig typen så tar jag gärna en prat med dig inne och förklarar dig lite grann om rutinen där borta. När du har jobbat i 6 månader, liksom jag har gjort då, så följer jag att då har du lite grann det du skulle ha sagt. Förresten så kan jag nämna det att det är så här en nav eller kan jag fan det där kalla sig. Jag prackar in på mig en sån här ruskig björn. Ser ut som ett jävligt navlelo hela fyret. Så ska följa mig, Kjellen Bigset, var en bidig idag. Ska han sitta på detta guidesäte, allt med mig in i bussen. Slags uppträning för att komma sig tillbaka till armen. Sparkarna i räven, vad det skulle ha gjort. Men grat, klart, där spör jag självföljligen den mest erfarne karen då. Innanför detta här med chaufförer, mig Kjellen Bigset. De tar jag av den här slåp. Och jag ska fortälla dig en världens ting. Dina fyra där ska fan bränna mig för fötter att gå på. Ska jag lova dig. Så jag satt med henne. Möt precis ett kvarter för. Hant mig ut på gården. Kör mig lag. Ut där. Här tar mig upplärning ifrån första stund. Så han kör mig nu om 5 minuter, så jag må bara hiva mig runt och komma igång. Västig må jag ha. Yes! Kör man ju hemma nu, han är fyra här. Var med mig i veckostida, ni spiker gal upp i här då. Och så hissiga! Fy fan, det är omtrent som bensin på bålet där. Yes! Är du klar med att du är 2 minuter på sidan? Förbaskad i stövel! Och så går den och flisar lite grann upp. Kom här och utklädd så var en cowboy med skägg och seminer i. Ja. Jag går. Här är med sent ut alla rider. Fan, det här är nog då. Ett jävligt tält. Det är nog flerfoldiga 100 meter alltså. Ja, lag upp med förfaren och kör. Det är musik med in på där alltså. Det är nog så mycket folk att de förstår något. Fan, inte vad det där ska. Men lag om. Jag ska inte laga något styr ut av det. Här är det prövesmak igen. Är det en hejlen en pröva? Ja. Kan jag äta en hejle sån? Här är en sån. Det är skruv alltså. Det är verkligen hejle grej. Till råd och prövesmak. Kolla, jag kokar här frampå. Fan, det är så spelar nu då. Gott att hålla takten med så kan detta ha varit en jävla bra det. Kör man det nog i mig pröver smakstyr. För detta i åt där borta, det var alltså swing i fanstammen alltså. Är det fisk? Ja, det är väl en jäklig sån influens nu då. Ja, vad nylig då. Är det du som är kokt då? Vi har kokt med oss här. Ja,
jävla start alltså. Följer du med något vatten här? Ja, hon här har hållit på sig snå alltså så pass med sig och göra dubban, ja. Det är livsfarligt när du ska ha en jobb där du jobbat med köna. Detta ord är på köna så gör dubban. Jag går rätt i Marabachi med en gång alltså. Synner ju sig ett spett. Vi kör här. Alltså på, nej men på färja är det sån. Gammel eller ung, dam eller unga eller vad det är. Där är det ej så kär. Ingen andra. Det är nytt att jag kommer och snika och in på du och låser dörrar. Tror du att det inte ska betala? Är det utanför här? Picka på allt det där. Det ska absolut vara härlig situation att gå med dig. Har du lust på kaffe? Checka tausen lite här. Kör dig. Jag går okej från er byn. Sundmorsbunad. Ja, ja. Hos jag var gift med, nu ska du höra det. Hos jag var gift med för 3 år sedan. Och sydde och sydde ut inga bunader. Och till slut så var det bara inga lommar som passade på hela bunader. Så det är lagom. Jag får bara, ska vi pröva något mer här inne? Jag är lite grann, jag fick något styr som var så starkt. Vi prövar att se om det här är något vatten. Är det vatten detta? Nej, detta är kaffe. Detta är kaffe, ja, ja, lagom. Är råd att få en räko på? Nej, räke. Ja, tack. Ät ni inte räkesalat utan räke på? Det ska jag absolut inte ha. Ska du ha lite håret på? Nej, där ja. Där ja. Det likte jäkla gott. God dag. Du har tagit upp i handen, har inte du varit så våt på fingrarna? Vad är det för något där? Räkesalat? Ja, nu blev det... Lagom. Jag ska inte göra mig vanskelig. Det ska jag absolut på. Du säger att ni slappar här också? Nej, det är nog inte det. Jag jobbar här. Va? Gode gud. Det var nog helt sött. Det där orange då. Ja. Det är färdigt. Jag kommer att sitta på rama i hela kväll. För detta här är ingen mage som tål alltså. Så ni den i disken här, fullt av rått skött. Måste jag finna på det en gång, det var halvt. Nej, detta har jag inte velat byta mig ut på. Jag fick en räk upp på det här. Och det var, ja, det var något som en sur jämt att smaka. Men säger det att det, jag kommer att pissa med rama i hela kväll. Det är rådigt det här. Alltså det, nu är jag från ande till andra här. Så det var något hyse och något torsk och något start och något jädig. Och ande ska få mig något vatten, då kommer han med något sån yoghurtgrejer, vet du. Drack ju det och då är, nu är det så dritat regn, det är täckt för det stigt ut överallt här alltså. Så nu har jag fått mig MRF-kaffe. Enaste som manglar är svälo. Så den kan ni kyla ner mig så jag kör mig lite grann där i sving igen. Det vill jag absolut påstå. Sorry. Hejte det, här är det bara att tömma ryggen alltså, i pinare så dritta terräng, det är helt sikkert salso. Är du här? Är en i toalett här? Have you seen any toilet? Ja, ja, yes, over här? Ja, ja, ja. Ja. Where's the sign is? Yes. No. Där är det råd att tömma ryggen, ja. Ha det! Helt sikkert styr alltså. Jag var inrömmen det, där är våre tider där med rotarsport i kompassbrytet och kaptajnen är rantigt helvete på land och det är kött. Ja, det är kött. Så du har varit fullgott? Nej, alltså jag vet inte akkurat säga att det var jag som var full, men jag var inblandad, ja. Ja. Käll, källen byxet, kall mig gärna källen. Har du källen grejer på gott? En gång till. Ursäkta, har du grejer på gott? Om jag har grejer på gott? Jag har 30 år forstid i fjordrensystemet som fargemann, allt mulig mann, och jag är väl en av de desidert främste ingen med båtdriften akkurat när vi drar. Lag upp! Här är vi sent ute allerede. Fjord 1 har det. Fjord 1, vad är det? Ja, du ska, du tar jag den. Nesodd båten. Disse små baljerna som ni har här nere i Oslo-systemet. Nå, nej du, det är största färgingen på Sundmøre. Fjord 1, största sambandet och kanske största konsernet i hela världen. Det vill jag absolut kunna ta det och vara i heldige situation och kunna meddela det. Okej, okay, vem morfar är du? Jobbar du på de färgerna? Alltså jag har jobbat på varje omskulert till busschaufför.
Så nu kör jag i Oslo, alltså från Ørsta till Oslo med nattbuss. Och idag är jag med mig 50 pensionister. Så jag bor på detta här operabygget, eller vad fan det är det här borta. Sitter där och dopar sig ner på vafflekake och kaffeskvätta i timmesvis. Så pasta ska bli så laus i myra att man må stoppa på kvar i förbannades värsta plats när jag har heilig och bransdalen. Men la gå! Jag ska inte laga något stor nummer ut akkurat det. Sola kina. Men hvorfor tok du turen til akkurat Akerbygget? Nei, jeg ville se litt på disse nasåtbåten, eller hva faen det er det heter, det betyr at se om det er noe for oss i fjor enn å satse på. Men jeg ser at dette her er mer eller mindre småstilt for min del, altså det vil jeg absolutt kunne påstå. Man skal ha tenkt på Røkke, han har jo noen rettbåter. Røkke? Nei, folk i sandaler, det er heldig mye meget lungt unda, så det må jeg absolutt våre å si, altså, ja. Ja, ja. Ja, jag jobbar som reporter i P3, eller också P3-kurs. Ja, varsågod, bara pejs på du. Ej, hej då, ej. Om vi har något speciellt vi vill prata om? Ja, men kan jag för exempel ta upp lite här med Näsålbåten en gång till alltså? Ja, vi ska snacka mer om Näsålbåten. Ja. Ja. Ja, hva du vil vite om det er en nasåtbåt i dag, eller hva? Pust med magen. Pust med magen? Fortell deg en ting i morgen. Når en skal drive, hva kommer en til fargemannen ombord på dette hendelset her? Altså. Når en skal drive fargesamband uten å ta noe i rybakk, altså. Men jeg sitter her og ser at når øye bryner til hele forsiden her, da har det vært på tide å prøve å klippe deg litt grann ned. Så nå lurer jeg på å tipse han her, Petter Stordalen, han her hotellkongen, om at klipp øyenbrynenes rybak, så får du fylle opp dyne til 40 hotell. Ja, det vil jeg absolutt kunne tåre å tipse noe om. Så du på Grand Prix, eller? Grand Prix er dessverre ikke helt oppe i min gata, altså, men jeg er engasjert meg ørlite nå. Nå når vi skal ha dette her Grand Prix, eller hva i faen det heter, når vi skal ha det nå til det Norges land, så lurer jeg på å forestå, ta det ombord i en ferie, server svele og kaffe til hele drittet da er vi virkelig fått sett Norge og Sunnmøre på kaffe. Vi absolutt kunne ta det å forestå. Det er ikke plass til veldig mange i ferie. Har du vært på disse fergene? Ja, stuer du deg godt ihop, legger til kaj, så har du når du verdens største plass, uttaler deg ikke om ting du ikke har greie på. La gå! Ellers er du både søt og kjekke, det var ikke det. En annen sak som er for seg er at du forbyr snus på innesbanen. Ja, altså nå har jeg 400 kamper, fotballkamper, kanskje halve kamper, det er for jeg lærte stridast om. Men altså når jeg skal begynne... Hasundgård IL, 400 kamper. Hasundgård er det, ja. Har du hørt om Hødd da? Nei. Nei, du har hørt om Hødd. Altså det, ja, Hødd, ja. Dette her, Hasundgård, det er kanskje et lag som ligger litt over Hødd da. Men altså, Lynvingen, Kjellen Bigseth, en helsikes venstrefot det er, altså, det vil jeg si. Men altså, når jeg skal begynne å trykke seg snus på en idrettsbane, har du prøvd å hedde en ball med... Ja, når jeg skal lage sånne mengder, altså, da er jeg nødt ut i friluft, altså, for det blir et helvete søl ut av dette styret her. Så her har jeg rigget meg opp, og det, jeg har ikke bare dublet oppskriften, men jeg tror hun er oppe i gange 100, altså. Det er mitt P-utgangspunkt i denne her. 5 egg skal det være. Da tar jeg og dubler det litt, og da har jeg hele drit inn i de. Tar vi sånn, med skal og hele skit i, for at de flyter, altså skala flyter opp når dette her begynner å bli nokelunde, altså. Da flyter de opp, og vi bare auser de ta. Mange med her nå da, 6, ja. Og har jeg 10-12 egg nedi dette her rustet her. Her, har vi nedi. Godt og vel 2 pakker med mjøl, det er vi steike nødde å ha. Ser du? Ja. Begynner å bli svelrør allerede, dette der. Dine her bruker jeg egentlig inne på stå... Vet du om det blir helt... Ja, han kan gå. Ørlite stund. Faen, altså, dette går. Dette går ikke det. Her må vi til med et eller annet styr. Ta lite grann i melk til. 1, 2, 3, 4... Der, ja, da er det 14. Cirka 14 liter med... Kjenne. Ser du, det begynner å bli svelerøret. Ser du det? Og så skal jeg vise deg et triks jeg lærte meg her nå.
ser du linja nedi, løft opp, der var ingen, løft opp, der ser du, der har du egg, der kan du bare syse til sides. Egget må ha oppi, mjølet må ha oppi, margarin, det dropper med det, faen, det er ikke i forhånd da, nei, det driter vi oppi. Ha litt mer, har vi litt mer mjøl oppi i stedet. Så var det snøbyer dette her nå. Her ja. Ser du, nå begynner det, nå gikk det noen eggeplommer her, så nå var det ferdig farge også. Ja, der er det bare å begynne å steike opp det. Klumpet seg noen i faen altså! Da faen hvor vi skal få ut dette styr. Ja, ja. Her ser jeg, vi tar hva vi har for hånden. Dine her, Kari her, endelig. Kanskje vi skal få, han skal komme til nytte dine med. Vi ser. Dette her er svært sjeldent i her, altså, men det er for å få ut disse verste klumpene. Så, helsikkes altså. Her får lov ikke ta noe. Dette her er typisk altså, når folk har lånt på hengeren og sett den fra seg, og dette er skjønt og heilig drit i her. Hvor i faen nå er startsnorene på dette helvete her? Forbannet i strit altså! Er det sånn? Nei faen, det er ikke sånn... Lukter av bensin og hele helvete. Nei faen altså. Det her styret her, det er vekk. Forbannades helvetesmakt. Når jeg skal ta igjen arbeid etter andre altså. De låner utstyret og jeg blir så forbannet jeg kunne eksplodert altså. Vel, vel, la gå. Vi skal ikke la oss vippe ta pinnen av den grunn. Her ja, nå skal vi få fart på denne røra. Våre lånt naboen sin, Marikru. Nei, hva er det her? Merkuri. Jævla, han var ikke hjemme, men det er helt sikkert greit. Det er nesten som en kjølfølge, altså. Her, nå skal vi virkelig få røre her. Dette blir en jævla god suppe, altså. Her, ja. Her, ja, ser du, der ligger han jævla fint, altså, ser du? Nå begynner klumpene å gå ut her. Den er bare der på kant, akkurat på denne kant. Ser du der, ja? Det er en klump å se her nå. Kjå her. Helvetes altså! Hvor han gir nå da? Nei. Forbannades helvetes makt! Forbannades drit altså! Nå er røret utover Rannmarker! Helvete faen altså! Se her nå, hva med heien, vel 1,5 liter, da dette her er faenskapet. Faen, hun er altså, det er helt perfekt altså. Ja, ja, la gå, vi får gi deg. Altså, når hun skal ta på seg arbeid for andre, nå er hun der borte i kiosken på... Pøy, faen hvor det la seg på... Stemmebandet ditt her. Hun her er borte i kiosken, nå er hun sykmelde, forbannades nervevrak, de andre hver, tåler ikke lite grann de kjøper på fergene før hun er vekk i månedsvis. Da skulle jeg lage det, og dette her skulle jeg lage, det var vel 400 liter, her kjører vi vel to. Men, la gå! Fener den igjen en ørlite grann her. Sånn. Ikke ja? Ser nå ikke steikestøv er spylere på. Der er noe styr der, ja. Forbannede strit som ligger opp under her nå da! Helvetes forbann... Tjue her, ja, det driter jo vi. Ser det lagt seg sånn helvetes film nå på, så vidt de ser ut altså. Helvete faen er det ikke bensin! Få noe åt her. Her ja. Bremse med foten her. Det er jævlig effektivt. Helvete det tanklåket nå da. Forbannede strit altså! Jeg fyller diesel, jeg gir faen opp i hele greia. Det er det som rekker. Jeg rekker akkurat, ja. Her er vi tilbake i ferie. Ja, det er en glede, altså, å kunne rulle seg ombord, altså. Det vil jeg absolutt
kunde tåra och vara i den heldiga situation. Det var igen ett par beskedar han gärna. Ska kylja ta när du ser att det är färdigt över röra. Alltså det skulle vara jävla oheldig. Det skulle koka ihop ditt att styra där. Och där tog det löst och for ut över bilen. Men jag har lyft några liter som vi ska klara att sväva ihop. Så. Det blir sväle lite till kvar. Ni ska komma och bära ner ditt att styra ett ögonblick. Då. Bara få levert över din röra. Ja, väl detta ni gör något tropp in i nu då. Kör här. Va, i var jävla oheldige. Ja, det var det. Ja, jag lagde fulle balje här och så var det lite grann problem att få ut klumpar i rutan vi bott in på hängsmotorn och styrare. Får ut av all mark, alltså jag var så förbannad i perioden. Men här är det i varje fall, han är i varje fall 6, 7, 8, upp i 9, kanske 10 sväle här alltså. Ja, vi är lite i tur upp till kaptein. Jag prövar att förklara lite grann om ingen sväle leverans. Jag hade varit inte akkurat helt slik som jag hade tänkt. Ja, här är de to mann, ja. Ja, det är grett. Brukar ta budgetet till fjol rent på att sätta to mann för att styra inga lite kula där. Också. Ja, det, jag ska inte lägga mig bort i akkurat den biten där. Också, men det är grett. Är du autoriserad till att svinga på den här, eller du? Du är det? Ja, väl. Sätt på. Jag ser, jag må absolut kunna tåra och påstå. Jag ser att det är nog särskilt med sådana vinklar och stjärnor på skuldrarna dina. Då är du väl kortfattad och kort sagt inte hämtat till att kunna. För nu ser du lägger ner allt för mycket bort mot Sebonäsa alltså. Och ska du dra med dig hela dritet där nu så, ja, budgetet går till helvete, det ser jag. Nu har jag levert röra och jag kan inte stå här och steka röra på röret. Så det menar jag, visst han ska stå och styra den här. Jag vet inte vad han joystick eller vad han kallar det här, och så kan du gå i en tur ned och få på en jävla röra. Är det grett det? Har du velat ha gjort det? Nej väl, du ska begynna att bli på den, det viset, ja. Det är grett, jag ska, det är grett. Det är tacknämligheten och det dukar upp en man med 30 års fastid här. Då ska han sitta ner i en stol med vinklar och stjärnor i alla rättningar och bara säga, tro till den här. Grett, la gå. Förbannade strid, alltså det han blåser så i nafan alltså, ger han. Förbannade strid, dyvåte, kjortevåte är nu, kjortevåte, halt in på skinna. Gatt. Jävlar vad det sätts i latch i lite driter då. Men det är gratt. Ja, det är fördelarna med här med sig våra ansett i lite firma nu i alla dessa år att vi kan fara ombord. Spyle ta bil eller vad är det du vill spyle? Gamle fårekolpanj och styr är bara och far och god. Det är bilen som ny. Rej, rej, rej. Nock i nock nu så är det att dra dig i land. Ja men fan imorgon får spyle. Jag är 30 Ikke. Års. Hä? På land. Ja jag är glatt. Får du ta slanger du då? Jag är glatt. Fanjades fyr. Men fan alltså det här är tacka för att det är våre fjore en sin stora räddningsman i 30 år och nu ska jag pina lite tacka. Det är gratt. Det är gratt. Det är sista gång jag sätter min fot här på din färja. Det ska ni ha klart för dock alltså. Det är gratt. Bannaris drätjank. Första dag i ferien, sola skinnet, svettat i räven, ja. Trixet är alltid första dag i ferien. Jag spyttar i solida snorklyser ner på drajar och glippar så mycket finare på plats hos Abrud. När jag ligger fint där, då glippar så fint in på drajar. Så skrittar jag upp här nu för att göra den tillkoblingar mycket lite invecklade. Det är en, två, tre, då ser du, spissig där, spissig här. Så tej, din här spegel som hänger upp i taket, den är mycket fin nu. Här med på R, så ser halvdig spegel ut där, så ser vi draget. Så täller du då. Men ja, där, en, och så två, och så tre på det. Fan alltså, vad fan och hela helsike. I fan alltså, helsike styr alltså. Draglängd av att det vande mig väl 1,5 meter. Nu har jag flyttat upp i Tovat så det smäller.
forbannade styr. Slik er det når de skal låne vekk vogna til den her forbannade skutslåpia som skal på disse countryfestivaler og ligge med hvert et kvinnfolk som finnes i hele væringen. Der sitter han meget fint. Ja, ser. Der ser du nesten hva det er du, hva han skal nå plages med. Det er laust, og det henger, og det dingler. Jeg sette den fra meg i 87, og var helt perfekt. Nå ser du, countrytreff her, og countrytreff med der. Jeg er så drøt alene til dette country. Stemmer ikke dette her heller, Nora Polang, som skal få seg såpass støyt at det sted både her og der. Helt kjorte våt er noe av denne her, jeg skal bli så forbannet. Men det siste gang det blir lånt vekk noe som helst på dette gasstunet her, det skal du ha meget klart for deg. Men, sola skiner. Ferieturen sted meget klart her, så nå skal jeg bare ta en liten sånn overblikk over vogna. Se at du er godt smur og alt ihop. Se at alt er i ordning i, så det er med laust. Ferien går om vel kvartere nå. Så det her, nå er det gått tett hele, og guttunge sier at septik er antageligvis tett. Så vi ser, her er stova, her er dasse, cirka der er hemme septik. Det er antageligvis et eller annet faenskap oppi her. Se her. Der, ja, for det heite det, pina det, en sånn cowboyhatt oppi. Hæ? Hva i faen, se dette her jævelsk, fy faen altså. Faen, det kommer ikke steikestøv enda her. Er det noe, hva har du? Nei, pina, helvete strit altså, det skulle ha vært med en gang. Inni øyre og hele drit i her, forbøy. I faen, kondomer med deg, pinere leie og kneiser på disse her kobberturer. Forbannede strit, altså. Nå har jeg fått skylt verste kloak ut av bakhauda, altså. Fullt med drit og styr. Fullt hele duskabinettet. Sitter fire handkatter og et ut av slutt i der inne. Helsike styr, altså. Ja. Første dag i ferien. Geiranger. Koste hva det koste vil, jeg lar meg faen ikke vippet av pinje på grunn av at gutta Slåpi skal fare åt. Han kan bare, og kjøm igjen nå med stund, så kan han bare ruske opp igjen i dette styret sitt. Her er petete, her er gullerot, her er rosine, her er kondomer, her er cowboyhatter. Det er en hele forbannet historie for denne turen. Flyttig! Det lover meget bra for en... På ferieturen sin del, altså. Hæ? Himmel og hav, altså. Her, kaffe og svele, det er eneste for motor i gang, det. Tenk så startkast. Nå har den her fylt seg fra gar og grunn. Det renner utover all mark her. 40-20, ja. Helsike, ikke penger i nå. Faen. Hallo, har du betalt? Hva? Har du betalt? Have you paid? No. Nei. 47 kroner. 47, ja. Øyeblikk nå, han er 50. Det er det, tenker jeg. Sånn, ja. Ja. Der, ja. I'm big boss for this company. Yeah. And we own this ferry. That's nice. We own this ferry. Nå må vi finne bil i. Haken, altså. Have a nice day. You too. You too. Er det fullt her? Ja, det er. Jeg fjerde halvtid i Geiranger, så er det fullt. Ja, du er litt sent på da. Da kan jeg stå her da. Her, nei. Men klart du kan stå her. Ja. Det er noen trafikk her nå. Trafikk og trafikk. Jeg har jobbet i fjor en bussystem i 30 år, så lærer meg faen ikke om trafikk, altså. Dette er takket når jeg skal komme en stakkars turist inn til Geiranger. Det er greit. Jeg er med Sten og i fyr. Jeg skal forbi der da. Er vi ryggen og ut der? Nei, du ser Mørebil som greier ut av det. Mørebil? Møre fylke var det først, så var det Mørebil, så var det Fjord 1 og Fjord 2. MRF, lærer ikke meg matematikk. Ha det bra. Kan det servicingen her i Bukkebygda? Velkommen og velkommen, fru Blommare. Nei, det her er det fullt. Her er det bare å snu og dra seg herifra. Kan vi se? Her, ja. Ja, dette var ikke noe problem. Du snur på en femøring, men ingen. Det ble en kort til vi sitter til styret her, når ikke det er en gang råd å få seg en campingplass her borte, eller stinger støv, altså. God dag, ja. God dag, ja.
Det är... Ska du ha pengar med för att styra? Ja, det var, där är några rabatt ut och går. Du kom in här, skulle in på plötsligt här och parkera. Nej då, då är det fullt här och det är fullt där och det är fullt här. Säg bara för hem igen. Jag ger fan upp i hela grejen. Ja, men hon hängt sig upp här, hon berättar nog på lite. Orbanjade stritas! Fan, jag ska... Ja, jag ska ordna den. Helsikes handbräck. Där kommer fina det. Där ja, har en strålande dag. Helsik, alltså. Han bobblar sig lite grann i bensin, alltså när han är på reservetanke. Ser hon vart örligt i kärven, men gör ingenting. Himmel. Nu, alltså, nu har jag prövt 4-5 campingplatser. Ingen ser plats till det i stakar med lite bil och i campingvagn, alltså. Och då baskar det långt ut i höjdmark. Alltså, nu är det nödvändigt bara att hivna ner på och kvila hem och ridinge. För nu må jag omtrent ha en fyrstig dag som på nekvart är ju lågt, alltså. Ja, ja. Då är det en lång dag till Anders. Jag får släga lite i morgon här. Vad jävla mycket idylliskt skulle jag på här. Men nu är det rätt i loppekassa här. Här hänger det och dinglar. Gud, hjälp mig alltså. Här, ja. Himmel och hav. Svartig som ska in. Himmel och hav är det äktkärringa och heilinga följesekon. Är det sauding i vågna? Himmel och... Det kan inte vara... I hund i det slags campingplats det styr här då. Ja, flytt och härifrån! Himmel och... Ut! Det luktar alltså, det får en ribb utav alla här. Ut! Ja, kom dock ut härifrån. Ja, du med. Ja, ja. Ja, nej alltså, det har varit en slags happy ending det styr här nu. Vi får ju med ett mycket uppegående attläge. Det är inte mycket en gång på en... Så nu är jag helt ner med vattnet här, så jag har haft min ägg, bäcken jag har haft med och styr och steg. Så nu är det en örlite kaffe och ett par slag golf, det sitter nu och värderar alltså. Så där försäkrar jag väl, visst vi sitter så floge på en hundelort på en sån här campingplats och pratar med Gud, hjälp mig alltså, kryp och går. Nej, tack i mitt här, en fredlig lund som så här alltså. Mäget uppegående. Ta sig ett par örliten sån här med golf nu då, för nu är chefen i fjol än. Det är med topparna i alla, men skapar sån sydentur på La Manga, eller vad fan det var jag kallade det. Där ska vi spela golf, och då är 20 golf är lite nu med sommarstid alltså. Så nu är det om att pröva här och få kicklig sand på det. Jävla vanskelig att träffa en lite råtta där, men jag har nog. Helvete, nu börjar det att ringa in i mig. Nej, det är fan, det är snart inte gras igen, för det är helvete så röd. Nej, det är inte råd, det. Fan, jag får ta den. Hallå, ja! Ja då, jag driver över här nu och skriver med drivare här och slår av gårdningar kula. Nej, där solar sig. Eller förresten, nu tror jag pingarna kör mig via här. Det är jäkligt via här. Ta i helvete! Nej, hårre hejter det! Förbundade helvetes bönder! Här är snart fan inte råd att kunna feriera en jävla plats! Fordringarna förbundade kulla en gång för alla! Fulle bilen och hejle dritig med mök! Det blir så förbundade! Helvete styr! Det är bara att komma sig härifrån! Fulle kläder och allt! Det stankar med vanskit! Jag tror fan med det vanskit alltså! Helvete styrka och pissa träng, det blir en förbannad kaffesuping jag hela dagen med då. Bannade styr, alltså bara få tömma ryggen nu alltså. Rådhoff. Hvor i helvete du är vågna nu då? Nu är det förbannade... Helvete skrejer alltså. Nu så ni ska låna och sosa veckan ni säkert haft på allt för mycket när på lite förbannade strajer. Fan nu är vågna då.
God dag, ja. God kväll, ja. Du hade inte kunnat klippa mig lite. Går det fint? Alltså nu, du känner dig skapa en sån här, är det blind date eller vad fan det där kallar det. Och, nu, och du ser, det är örligt och ruskigt i ditt styre här. Ja, jag ser det. Ja, det är slätt det. Ja. Så visst, du hade kunnat ta det lite grann. Hade du, läget, är du från Sverige? Ja, det stämmer. Ja, ja väl. Lika svensk topp då? Vad sa du? Lika du svensk topp, sån svensk dans och musik? Lika du det? Nej, det gör jag inte. Nej, detta heter du grej på. Men visst, du har velat klipp, är det... Får du vaske med? Och jag håret? Ja, det är rätt. Jag har häckigt av mig din god kväll. Ska icke bry dig om mig. Här ja. Himlen av oss. Det var mäget uppe i gården alltså. Vad sa du? Ska du på dejt? Jag ska på dejt ikväll. Fånge mig ej. Eller jag vet inte vad jag fånge mig. Jag ska möta en jävla som blind dejt. Åh gud, spännande. Ja, jag vet inte vad det är. Alltså jag var gift 4 gånger. Och jag skilde 4 gånger och det är fakan inte nog i spök. Alltså dessa kvinnor, men nu ger det en chans och jag tänkte då är nödd att fly mig ör lite på håret. Här ja. Det mår ju inte bra ut för dig, vet du? Det är där ja. Ja. Jävligt varmt, men det är glatt. Ska vi se här. Det här blir mäget uppegående alltså. Klipper din nas och hår och öre hår och sånt styr med eller är det mest uppe här då? Är det mest sån, vad heter det, ska vi köra, i konstig svensk, ska vi köra? klippar ni örhår? Ja, ja väl, ja väl. Det ja, men det är inte värst där, jag har nog inte det. Nej, jag har inte så mycket örhår, där är lite vox, men det ska inte du bry dig med. Är det något tjockt hår, vet jag? Varför det? Hår är ju bra tjockt och fyllt i. Ditt hår? Ja. Ja, absolut. Ja, det är rätt svar. Här lyckte mig mäget gott alltså. Här ja, var mäget bra din här hipp och sig svensk behandling här alltså. Ja. Skicklig. Så sätt nästa stol nu. Jag tar med mig din här, du vet aldrig vad som kommer in på sin frisörsalong. Plötsligt kommer här ingen fyr och stjäler hela förbannade stritt i alltså. Sån, är det här uppe? Ja, det är grat. Då sätter jag taskor här. Och så gnollande svart botten att det är säkert helt hur det har sig in uppe i botten här. Men du ser det tjockt och gott hår så ska han få klippa en stund. Ska? Nej alltså du är nödd bara att ta lite ner på alltså för du ser det är ganska... Det är lite rustigt. Det som sker här uppe på. Ja det är det. Ja. Men går det att ta haffro och så lima på här? Nej. Nej du driver jag inte. Jag sysslar inte. Du sysslar inte med det, nej. Nej. Du vet aldrig med sig kvinnfolk, ja? Nej. Plötsligt är det kvart som kom till väg också. Plötsligt kör jag inte upp, plötsligt säger du något och samlar på och då snurrar jag i dörren. Jag sett, alltså visst, jag ser att hon sitter bort med glasar och ser ut som ett takras, då ska jag fortälla dig en sak, en sting. Alltså då snurrar jag på hela och kör mig därifrån. Ej, far, fakan inte och kastar väck tiden med, alltså visst folk har lurt mig upp i stry, alltså det må de ha mäget klart för dig. Alltså. Men för så, ingen vet var haren hoppar. Så många. Nej, så många, ja, har du haft en? Alltså, ingen vet var haren hoppar, sa mannen, och sätter snara i ovnsdörra. Det är där, det är en gammal slager. Ja. Åh, vår eget. Blue Hawaii! Den är nydlig, den. Den är lagad bort med dig där, bort i Sverige. Har du sett den live, ja? Här du? Nej, hårre hejt. Jag kunde köra mig från helt borta i Göteborg. Nej, Stockholm. Nej, jag är från Småland. Småland, ja. Är det små där? Kan det heta Småland för? Är det passligt små? Du är nog förhållsvis höge. Vaxte du först när du kom till Norge? Nej, Småland, där är fint borti där. Ja, jag far ofta med sån pensionista på busstur borti Smålandstrakten där. Är det där han är från Emil i Lönneberg och hela ja, där far med ofta på sån tur. Hemma med sån gamla dame med sån blått hår. Har du sett det? Vad är det som blått hår då? Är det något är det bjuder mögel eller vad det är? Blodshampoo. Blå shampoo, ja. Här är det uppe i hår. Är det sån där här på Saudinje där? Ja, nej, detta där är något svinemakt. Ja, blir det bra det här då? Ditt vart, alltså ser du hur lik i vart han är Brad Pitt eller kan han sig gifte med hon där Angelina Jolie eller vad svart det vad heter. Ser du hur lik i vart hon är? Ja. Du är nästan lite vassare än Brad Pitt. Och du tar den, ja. Ja, ja dinja där, dinja där, dinja köpi.
Lite vassare än Brad Pitt, ja, men den kan du faktiskt, den köper jag alltså. Ex-kärren, jag likte så gott han hade Brad Pitt. Bara han kom på fjärnsynet så var det halvt vars man äter i knäskålen. Alltså halvt det sa. Så nu skulle hon sett mig nu då, när du sa att det var faktiskt vassare än hona, ja. Här är jag, Luigi. Tror du inte att få mer hår här efter kvart? Eller om tåget har gått. Ja. Tåget har gått eller står kvar på perrongen. Ja, ja. Men, solen. Vad ska du ta på? På brynen. Ja, du må bara ta mig på brynen, ja. Det är inte något problem. Och ska du klippa dig? Ja. Ja, ja. Himmel och hav. Det är lite långt här, vet du. Ja, det är väl ett ålderstegn. Det är ett dåligt tegn. Himmel och hav. Där, vet du. Kan du se igen? Oj. Ja, men alltså när jag klipper sådana ögon och hår, växer inte bara ändå mer? Nej då. Ja. Sån var det i alla fall bak i Tuti. Jag prövde en gång att fjärna bak där. Och det är ju vårt upp i en 10 cm där nu. Så jag måste driva klippa en gång för 14 dagar. Alltså. Det är nog förbaskade stritar. Och jag kommer folk här nu. Ja. Römmer du här uppe i? Det bästa nu ikväll, eller hur? Ja, Måre. Det römmer du här uppe i. Nej, kan du här uppe i? Nu är det bara lite lätt vax. Vax, ja. Ja, ja. Nu är jag klar för dig. Tack ska du ha. Det var mycket uppegående alltså. Jag tar över och klipper hon här i. Där ja, hur du vill ha det? Bara lite fylld i natt eller? Ja, det är du som ska klippa. Ja, i hela samma maskinen här. Oj, okej. Okay. Är det grätt det? Jag visste bara ta allt samman en gång. Allt ihop, ja. Ska vi se. Hade du dina häcksaxa? Nej, nu ska vi bara hila ni på gelandare. Siling i möte med en örligt rosekvast i kaffet. Romantisk. Romantisk i cirka, ja, 1,5 meter. Då är det hele Nord-Norges bestånd av måsar. Dräte fullt heilige landet med. Och med örlite regn i luften så var det omtrent så salovatten. Så att det är 1,5 meter så bara sköt i fart ner i Jönaf. I 200 kilometer till, det är inte chans att stoppa mig. Där var tyskarna kommit och hjälpt sig. Lokalbefolkning och hejledrit, det var en helvete smällning på pajarna. Jag låg min förfärdliga här, jag låg mitt i mina fötter på min busken en stor åkne. Men plats i fötter jag varit för. Och tjejen gick upp med morgensola. Full i brudkram och botox och hejledrit. Trots att ligga och hålla den runt en nypolerter cementblandare. Det är styggt att säga det, men ni säger det likaväl. Har du fått ditt där i fiskegarn så du kuttar in och visst. Thank you.
på gång. Tusen hjärtligt tack för att ni kom. Världens bästa publikum, det är Bud Night på oss. Ha en strålande helg vidare. Gå i fred, tjän herren med glädje. Ha det! Att det nog är med att du synner oss. Stå på, vi snackas! Ha Nej, det här är goda grejer. Nu är det om jag är på att du letar inte fram penslet för det regnet av himmel alltså. Men, en dag så sina rattar och solen, det var en som sa en gång. Så nu ska man få på den här, det är sån här non-stop. Luktar alltså, det Gud hjälpe mig alltså. Du ser, det är flisar sig nog in i fan alltså. Sån är det när folk ska låna gärna. Kör min nabo gärna, nu är han tre tyskare på hybel uppe där vi ut och fiskar och styr och ställ. Stjäler av ena butikken idag för att ligga och fiska till långt fan i våldt ut på natten. Och sen då, och dalgis upp i land. Uppe i allt så är, helst visst det är ett gott lag med is. Ser hur han bostar sig här. Nog ingen fan hur han bostar sig. Det är omtrent. Det är omtrent lika bostad så nabokären gör nog. Han är skrågpenna. Han är jävla skrågpenna. Nej fan alltså, det går jävla sent med en sån liten pensel. Det är omtrent som turkis i räva för en jädrätt alltså. Så en helvetes katt som ska fara här. Gud fan, det är så ägallise kattan. Jag har inte köpt en katt eller skaffat min katt eller stajt i stöv. Men där far överallt. Och sen då driten är i sand så du ska tracka och plagas. Helvetes katt alltså. Nej då, båtbuss är livet så här. Jag har inte barberat mig, skickligt har jag barberat mig, för det är jävla viktigt alltså. Det är ett litet trick som jag kan lära nu till folk som driver med kölivet i gammal kölk. Alltså, barber dig på flödande kö. Alltså, barberar du dig på fjörande kö, det är omtrent så du sliter hudet av dig alltså. Så lägger du hud i blotten hela natten, alltså du vaknar om morgonen och ser sig skrucka rävhål i hela trynet. Då går det som en dröm, då går skeletten, vet du, bara hövla tar i hela grejen. Nej, så detta är goda grejer det. Så det är mäget upp. Nej fan alltså. Hä? Nu. Inga helvetes katt. Dessa katten alltså. Det är inte nog med att du ska mödes med dig. Och där far utöver dig. Nu. Jag är en helsikes katta. Jag är kattadritt. In i fan hur det luktar lite styra här då. Vad du färd du inte på skonje eller på dressen eller vad det är. Så det är bara att bränna. Och hiva till helvete. Hur han ger inga där katta. Där. Kom här ja. Han har tagit hurtigrutan med mig, det har inte varit något problem. Här ja, till lite grann på kägelstubbanen nu så är han så ny ringen båt. Ja. Så här är omtrent ett måltid. Alltså, har du sett Japs restaurang, han har sett ut och styr här, så hade han släkat sig runt käften här 4-5 gånger och bara gafflat in på det här. Det är snart tjockt, det är snart här, vet du. Det är omtrent så. Det är omtrent vem blir det inte styra här alltså. Ha! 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 Ha!
Öskar du den gang i månets kin, vi klasket och då skittar allala. Ska vi se, ter hon här, och en gode svajv. Det är omtrent så du svattar ner i rävskåringen. Där och så. Hör, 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 la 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 la. Tjockan sota, sota, ta helvete då. Nej, alltså få leva pensionistlivet ombord i skutan. Alltså. Känner man det? Den kör lukta. Det är så kära potensmedel det. Alltså jag sa det för att de Gud icke gav hjärnar, gav han vinklar och stjärnar. Sån är det i fjorden, så där är det. De Gud verkligen gav hjärnar, kostar han också på någon vinklar och stjärnar. Nej, det är mäget uppegående. Nej, inte sån Nintendo-spel. Det är mer sån här, du kan dra upp, gång, du kan dra upp vanski, du kan dra upp växtkärringar, samma folk, du bara kopplar in på här. Men så sitter Baltestad i botten här, så har du Baltestad in i spelet på fulldrag och sliter tarman ut ur det. Lausten och hela dritten bara klapsar ut av kroppen, så jag måste vara jävla försiktig, för du ser det är mässing, vet du. I vet om en, jag känner den jävla gott, han slits ut ur sig 50-60 meter med tarman. In på spelet, så var det begynt att få ni till att gå på links för att få in igen, och bara snurpa ihop igen, och sa han var lika god. Och han stod där och han ihopsnurpa och sa det till doktorn att det, ja men fan, sa han, att det, du är nöjd att ta röntgen, Tommy. Det ser inte ut, och då sa han är doktor att det, ja, jag kan ta röntgen, men du blir inte akkurat dock i bäret av det, sa han. Nej då, så sa han i livet. Ja, du ser här hemma lagt, det är torvtak, mer eller mindre, så det är sån grindbridge, eller vad det där kallar det. Alltså, ditt är det nya, ditt är verkligen det stora. Därför sitter det så här med knyttestricka gansar runt halskrajen och skryter. Vi har ju flybridge här, öl i fridgen och hela förbannade stricken. Så då är det, och då fär du lite mer som feeling i det. Alltså, det är jag som kan säga att jag kan grava mack upp och flybridge. Hej! Ja, nu färdig. Nu ska jag ut på här. Och så, du ser, det är kära svarta stilla alltså. Men det är dessa kotelettan som börjar bli örligt när det är svenna här. Men det är ingenting att säga. Tar du golfkulla här? Alltså, jag måste ta den kullen han har för hunden för att vara jävligt precis alltså. Nej, för helvete! Som vi samlat underveis, alla. Vem har det kommit skott utan oss? Det är det här. Ja, hurra, hejt är det! Nej, fan! Läs dig ifrån nu! Nej, vettig! Nej, för helvete! Och så nu du ska orve något och se det gott! Ja, det är kabriolett nu. Det är folk att ta sig, men det är sånt som sker. Släpp, och så då får du lufta ör lite plänje för oss här. Och så får du liksom väck råtskadin här nu. Nej fan! Nej hurra hejte det! Nu är det lustat! Nu är detta det lönsamt! Nu är det full havre upp i helvete vi ska få löst det! Han är kömt och knask oss rätt upp i land här! Nej fan! Det är inte gått till helvete, det är bara att hoppa sig på sjö. Nej. Ha! Fisch! Ha! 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 Ha!
Mäget god jul från självaste känner mixet i den glada situation. Ja, inte bara vad som kommit till Bergen, mäget uppegående var. Det regnar inte en gång, jag lurer på om det är stejkegal alltihopa. Som du ser i bakgrunden, en fantastisk banner med bergenhelg.no. Och då kan du köpa din showpacke och hela drittet och bo på Radisson Blu Hotell här i Bergen. Då fyller du med show, du fyller med middag, du fyller med frukost, hotellrum, ägg och bacon och hela förbannade drittet här. Jag vill pröva att få en liten kväll, ja. Pröva att få en liten grann till det här. Lagen och lite sånt speciellt. Så bergensk fiskesuppe ska införas ifrån oktober av. När vi börjar spela och det ska vara Kjell Byggsets bergensk fiskesuppe. Mäget uppegående. Så nu ska vi in, pröva och finna ingredienserna. Vi måste köpa fisk. Vi måste på fisketorg och rycka oss i huset ett eller annat styr. Det blir mäget uppegående. Vadå? Ja. Det är ju mycket snart här. Tjohohoj. Men är det inga bra att ha i suppa då? Färorna är det blandare. Men syns det var några jävliga prisar de opererar med? Ja, ja, du heter ju inte leftovers. Det är sånt som så du skårar. Perfekt! Tjå här! Bara bränn och kan tapetisera hela stovan med detta styra där. Detta är sån här... Ja, det är en slags blandningsras mellan steinbit och hoggorm. Du ser han är kolhackande små. Är det kval? Är det kval? Du lade mig mycket större än jag. Fantastisk! Ja, fan! Du, jag ska ha tre makrella. Tre makrella? Ja. Nu ska vi få en makrella. Fått med mig kökenchefen på Hotel Norge här. Det är mitt, vad var det mitt? Det är mitt. Djärvat, för fan. Hörs det som du också ska upp i supa. Alltså du ser, vi har forskjelliga ingredienser här. Dra på sig kiklig kläder så alltså, inte det börjar att ramla fram så du kan kappa ta dig det mesta här. Alltså. Det du ser här, alltså det första i fiskesupa, det är bergensk. Alltså det är bergensk fiskesupa, då är det bergensk ragnotten. Och det är jaggo fan min okta här i din byggda här. Flöjte, det är nog det viktigaste alltså. Det lägger sig så späck runt bytje, men det är jävla gott i en fiskesupa. Så det tillför mig väl 2,5 och 3 liter. Men bjunde med fisk i makrell, du ser här, mycket uppegående makrell. Och det som är viktigt, du ser, fisken ska inte vara längre än en tjej längre. Då får hon upp i blandare. Ja. Så är det att öppna upp lite svinre, sånt. Så är det bara att stoppa ner i att 2-3, sånt. Så sporan sticker ut, det är ingenting att säga. Då bara ger hon en liten kladdaj. Det är 300-400 omgångar i minuter. Så kör vi lite där jävla bra. Akkurat så där, fan inte vi alltså, men det... Nej då, du ser det skummar gott nu. John, du ser hur du har fått det akkurat i trynet. Då får du ett hjärnmass och ögonen. Och det är liksom det som gör liksom konsistens i själva suppen. Gullerot, det är jävla viktigt. Tär du upp i, gullerot som jag sa förr i gamla. Lite grann i matten, en solstig här. Var slik att du får... Ta din stöd, vad känns? Där har han lugga i. Hallå? Ohohohojsan! Nu sa jag uppe på hjörnan uppe. Stod fyra japs och smilte och sälde lite styra. Vad fan är det för något? Jag sa, hette det fisk? Lite styra här. Risvatten, det är bitter det vatten. Då får du avföring så är det rätt. Och så här. Det är omtrent så på färjan när han maskinisten kom upp med en örlite klunk ut på kvällen. Vatten. Ja, sen är girolje vatten. Reine jägarmästaren, smoring i kroppen. Sånt. Så vill jag hacka öl lite grann, det är sån här koriander. Och då tar du grova goda bitar, eller aume. Och så visst det ligger aume och blöding i här, så får du liksom köttfyllda med. Och det är ingenting att säga. Alltså sagt, vask grönsaken, jag vask här. Jag vaskar inte stajtestöd för, jag bara åt det, kosa sig. Låg halvdöd från morgon till kväll, men det var lika god i magen, det är inget problem att styra. Räkor är lika god med skala och hud och hela förbannade strittet. Det är i skalet smaken ligger som sa man. Alltså det är i skalet. Så det är så här.
Och nu bara har rätt ner dit. Med alltihop. Det här är nog sopas det tänger det så här som ska äta det störs. Innan lite i tälsan. Och löjven åker något så du kan kosa dig med kväll då med jaren jag. Why are you speak English? Jävla svak på engelska också. Maybe tunik. Nej, ni är fan. Det du brukar ofta ta på dig, det är from the purr. You use this white is the best. And the best color. Color, farge. Så tar du här, sån, så sparar du det inga. Så kan du bruka lite flugepisk eller kvart, sån. Så ser du, bara... Står inte stajt i stövan, jag fyrs. Det är bara surmul, alltså. Sån. Och så lite grann citron. Bara så du färlig så lite, sån. Sån. And then you have to köra ihop lite fan. Ser du? Det här är perfekt. Tja! Ho-ho-ho! Ditt styre här skrapar med farga regnet för minst 3 gånger i året. Fulle propeller och hela dritten med lite svineri här. Och lite mikroskop i suppo. Muscles. Lots of muscles. No problem. Och så kan vi ta lite grann mer purrage. Nu har vi basis plus lite grann till. Det är nu vi måste få in lite mer av det bergenska. Alltså du måste få in lite mer bergensk kulturgrad. Det är bergensk fiskesuppe. Det är inte någon gång jag har svineri. Lite grann kaffe bara för att få. Det är inte rart att krulla sig håret på en frile fyret. Känn det. Och det är inte mycket som ska ner i. Det är bara lite grann sån. Krysamp i mun. Nej fan. Ingen så säger. Fan. Då tror jag man kan köra igång igen. You think this is very good? Japp. I helvete. Så förbannar våsan jag alltså. Så ska få... Men så här nu. Det är lite grann det bergensk i lite styra här med det. Då begynner det här att gå sig örlite till här. Du ser vi har fått virke lipiff. Einaste som manglar nu, det är lite sånt som Espelin sa en gång. Det är alltså får han vara jävla precis. Det är så här. Här du duskarna Espelin, du bara river huvudet av honom. Ser han? Rätt i grytan. Och då har du liksom fått fargekombinationen. Nice color. Det är bara att kutta jag fort och tror du är kock. Alltså det må du ha för spänna klart för dig alltså. Ready for a taste? Good. Too little fish. Too little fish? Förbannad det styr. Too little fish in a hot in i tre jämliga makrela här. Det stora öjor och hela förbannade drittet. Då ska du fan hocka mig för att köpa fisk. Så, nu är vi varit ute på det här fantastiska akvariumet med dere här. Det här var lite som forskjellig som pingvinerna inte ville ha. Så du får nu fetcher inga här nere igen. Hur med han här då? Horace, dig! Ja! Det där är mäget uppegående det. Hallå! Ja, du, Ivar, måste inte nöde på dassare i halvt öjlagde till maje. Och nu är det självklart tomt här. Ingenting och torka med mig, så du är nöjd att ge mig något papper här. Ätan och... Fan alltså, ätan! Det är skickligt sant! Ja, sand med dina påsar där. Fan, om så. Ja, och så är du nöjd att bara ta den här också. Det är inte något annat bort. Här ja, bara ta var med. Få att på dörren, så jag torka mig här. Få jag! Perfekt. Kjell är byggsett i den glada eller mindre glada situation. Nu är jag förbjudda lejdet av det här rauma och ingen mangen och detta driter så ska det. Så här på sin möre. Snövlog fan i volt ned i fjällan. Det regnar kvar dag. Det rasar hela förbjudna tiden. Så nu höj på tråden här. Nu ska jag ringa ordföraren i Rauma en gång för alla. Ja. Ja, hallå ja. Det är...
for å... Ja, Kjell en Bigseth i den glade situasjonen med 30 års erfaring i fjordenyrket og bor på en plass der du faen ikke trodde en mann kunne bo. Nå skal du høre på en ting. Nå er jeg forbannet leide. Nå tar du denne hente sveisen din og legger den fint på plass, og så sprenger du ut dette fjellområdet som jeg slipper å sitte oppe hele forbannet nettingen og vente på at dette her skal skje. Ja, jeg kan godt komme oppover og jeg har denne mitt og hele ditt og spreng ut hele forbannet greiene. Dette her må snart skje et eller annet med. Nå er jeg satt oppe i hele natt og ventet. Sett inn på et sånt her mikrorødt kamera, eller hva i faen de kaller det. Jeg ser ikke steike støv på det, ja. Om jeg skal roe min ned. Jeg skal gi deg roe ned. Jeg kommer igjen her på 2 timer. Skal du ha jævla klart før det. Ha det, ja. Nå er jeg forbannet. La-la-la-la-la-la-la. Kjell en Bigseth i den glade situasjonen. Kjære alle venner, velkommen til min og Klypa sin YouTube-kanal, Klypa The Show. Her må du bli abonnent. Det er bare å trykke her oppe i hjørnet, så får du se alle gamle filmer, alle nye filmer, alt som kommer i fremtiden, alt faen du kan tenke deg for å få en fullendt og meget oppegående dag. Jeg kan vise kjapt her. Du går bare inn på nettet. Skal vi se om vi får liv i kjernen her. Det er typisk sitter der når du skal prøve å lære andre et eller annet. Og musen, fort! Der ser du, abonner. Du kan ikke gå glipp av det. Et liv uten Klypa er som et liv uten softis. Er du lei av å koke middag hver en forbannedes dag, da er selveste Kjellens skranglekasse noe for deg og dine der hjemme. Altså, for usle 5000 i veka får ikke du bare mat servert, men du får servert den på en meget oppegående måte av selveste Kjellen Bigseth i den glade situasjonen. Hvor skal du få se? Her ser du, her er logoen på plassene. Og så der er lignende folk som driver med samme. Adams matkasse er vel et eller annet styr. Jeg har prøvd å få tak i han der, Adam. Prøvd nå i vikesvis. Jeg har ikke lest og sett noe om Adam siden jeg gikk for presti. Da var det en eller annen som sto med et laubarbrad framfor taskerota og la ut og åt noe eple og noe drit og lort. Men her skal de se Kjellens skranglekasse. Vi tar utgangspunkt, som du ser her, i en kunde. Han har bestilt sveler, han har bestilt syltelabba, han har bestilt seg en jævla fin ørret som ligger her, kramt opp og hele drittet, og til slutt en falukorv som kan få den fleste til å glise. Så dette her blir meget oppegående. Leveransen skjer nå om få strakser. Kjellens skranglekasse skal bli. La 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 la. Naboen kjører, vet du. Det virker ikke steike støv. Nå har jeg sagt, nå tar hun litt fram, og da tar hun bak. Det er akkurat så forbannet det sier til meg. Ta den litt nå da. Kjør litt grann fram. Her ja. Å herre min skaper. Her ja. Trenger ikke å ta bokstavlig alt som jeg sier, altså. En liter fram, det er ikke 4,5 centimeter, altså. Dere sikkert ser, så har Kjellen Bigseths skranglekasse tatt det et hakk lenger enn Adam og disse her folket som bare slenger pappkassene på stortinget til folk som står i døra, ungene griner og hele dritt i det. Neida, vi leverer det fra lite grann avstand. Bare slik at du, for du lamper opp altanen, der sitter folk og koser seg toppløs og hele drittet, så får du levert det, smekker ferdig og kaffe og hele drittet. Det første jeg alltid gjør, det er å sende av gårde ei svele, bare slik for å fortelle at det er Kjellens skrallkasse kom på gård, da vet jeg at de kommer, da skyter jeg av gårde inne her, da får jeg ta 2 fluer og en smekk, jeg får vekt vedkommende, og du får mat av kråkene og hele forbannet dritt. Varsku her! Jeg går det salt. Det er det. Går rett over hustaket din her. Ja, jeg fikk naboen med seg litt i smak. Dette er viktig, og det er en slags reklame, dette der. Da der, ja. Og greit, da er det bare stille opp. Da har du bestilt. Du bestilte nummer 3, 5, 18 og 19, ikke sant, ja? Ja, og kommer du på løpene, må du bare ta imot, du. Sett deg på, hvordan det skal du få her. Han har sleiket seg bra rundt kjeft i kveld, han her oppe på altana. Greit å kunne være litt ute med, i stedet for å bare sitte inne. Der. Rømme. Jeg får noe vegsalt nedi her.
Godt med å gjøre meg. Sånn. Kram! Ja. Men denne her har vist fått det, den. Skal vi se. Og det steg kjæring, jeg kommer til å kysse litt i morgen og kveld. Dette her er snødder. Renner litt da. Da kommer svelingen, kaffe til litt oppå. Er du klar? Ja, jeg kommer opp. Ja, nummer to. Det er norsk ørret, vel 2-3 kilo, spørs hvem som er fiskene. Skal vi se her? Da har vi klar den. Er du klar nå, så kommer han sånn. Helvete kanskje kan møtes. Sånn, skal vi se. Neste. Nå løper han i båndet her, det er farlig korven. Før du ringer inn i kjeftet, da gliser du helt at jeg ringer. Altså, dette her er også kalt husmortrøst på folkspåkjent. Han passer jævla fint inn i det. Sånn. Varsku, her kommer han. Nummer tre. Kjell! Kjellen Vigseth, skranglekasse, har nok en gang fått ei familie i den glade situasjonen. Det blir ørret til middag, det blir falukorv til fruen til kvelds. Meget oppegående greier. Kjellen, skranglekasse, snart i alle hjem. La gå! Er du lei av å koke middag hver en forbannades dag, da er selveste Kjellens skranglekasse noe for deg og dine der hjemme. Men her skal de se Kjellens skranglekasse. Vi tar utgangspunkt, så du ser her, i en kunde. Han har bestilt sveler, han har bestilt syltelabba, han har bestilt seg en jævla fin ørret som ligger her, kramt opp på hele drittet, og til slutt en falukorv som kan få den fleste til å glise. Så dette her blir meget oppegående. Leveransen skjer nå om få strakser. Kjellens skranglekasse skal bli. Vi leverer det fra lite grann avstand. Bare slik at da får du lamper opp altanen. Der sitter folk og koser seg toppløs og hele drittet. Så får du levert det, smekker ferdig og kaffe og hele drittet. Det første jeg alltid gjør, det er å sende av gårde ei svele. Bare slik for å fortelle at Kjellens skranglekasse er kommet på gård. Da vet jeg at de kommer, da skyter de av gården inne her, da får jeg ta to fluer og en smekk. Jeg får vekt vedkommende, og du får mat av kråkene og hele forbannet dritt. Jeg går og salter det. Går rett over hustaket inne her. Nummer 3, 5, 18 og 19, ikke sant, ja? Ja, da kommer du på løpene, må du bare ta imot du. Sett deg på, hvordan skal du få her? Skal vi se. Og det steg kjæring, jeg kommer til å kysse litt i morgen og kveld. Ja, nummer to, det er norsk ørret, vel 2-3 kilo, spørs hvem som er fiskene. Skal vi se her, da har vi klar den. Er vi klar nå, så kommer han sånn. Helvete kanskje kan møtes. Sånn, skal vi se. Neste. Nå løper han i båndet her, det er farlig korven. Før du ringer inn i kjeftet, da gliser du helt at jeg ringer. Altså, dette her er også kalt husmortrøst på folkspåkjent. Han passer jævla fint inn i det. Sånn. Varsku, her kommer han. Nummer 3. Kjell! Kjellen Vigseth, skranglekasse, har nok en gang fått ei familie i den glade situasjonen. Det blir ørret til middag, det blir falukorv til fruen til kvelds. Meget oppegående greier. Kjellen, skranglekasse, snart i alle hjem. La gå! Hvem kan segle for uten vind? Ja, det er fjorden. Altså, nå er det påske, sola skiner, svette både her og der. Du ser, snøvi er kommet, passe pirått i hele snøvi. Full i kattskitt, hundskitt, alt som måtte høre påske til. Kvikklunch er på plass, en ørlita appelsine, bare for å smøre siste, hva det heter det, Adamseple. Så nå er det å finne frem Kina. Jeg har ikke brukt det siden 2050, eller da var det ekskjæringen som meldde seg på noe sånt her i, hva det var, Ingalomi, eller hva i faen det kaller etter styret, skal møtes da, drikke seg fulle og fare på alle mannfolk som finnes til hele forbannaværingen. Men, nå skal vi finne deg igjen, jeg har de på loven. Her er de her bak, her. Den, og så døde jeg fra alt. Nå kommer det ganske. Og rust
första spikar som ska bli blodförgiftad hela dritten och döda för kvalitet kommer. Det är typiskt. Slang! Han är fast i det. Han är stajtare. Det är grattis. Vi tar vad vi har. Farlig ledning. Nu är det finare ledning. Jag är lite... Herre min skapars glädje! Oddvar Brå var ju knappt född och han föddes här va. Producerat. Ja, dottern ringer fan i det. Så nu det här är bara ett test. Så går du, alltså när du sätter dig ner i Skarasnöver så kan du gå rätt upp. Du kan gå rätt i fanes upp genom fjösväggarna med honom. Så kör du på toppen. Ja, här du i bak i sättet. Ja, förhoppningsvis Klauhammare. Eller så blir det en helvetes tur ner igen. Det hoppar en av mig på hela kartan på det där. Haldis Vesos, det är antagligvis. Där! Så tröktöfle kan du bruka till allt som satt alltså. Ja, ja. Tiden flyr och vi med den. Du ser här. Lite här, det är lite nostalgiskt. Känner det slägg gott med rota. Och sen jag slängde mig bara ett par herrar ungefär. Så här med ungarna uppe i allihop. Kärin jag hela dritt, jag har aldrig satt att vi. Hustis det. Så var det bara att sätta ut för det. Samma hur det var, samma vår solen kjän. Vad hade ni här sessit? Och vart ungarna sura då? Satt och hylte och spände far i hala benen så han ville kasta upp i sidan. Ja. Då var det bara att få fram hit. Hängde du det här, då kunde du dulja med att prata. Ja, då ser du här, ser du kolostin, här ser du valja hunden, här ser du hoppde oss och hela förbannade stripet. Ja, ja fan! Inte här är en väldigt god grej. Här gick det spina, jag är en kämpare. Där får säga att det är bövelse alltså när det gör något. Men, en riktigt god påske från självaste Kjellen Vigset. Och ett och sett inga fantastiska vidöjsen nu med sig och hela dritten så blir de trend så hoppet i allis. God påske! Kjellen Vigset i den glada situationen. Halt på nyåret 2015. Här är en ärlig ting jag vill ta upp med det norska folk. Så gör mig så förbannad jag kunde ha exploderat. Det är därför ska jag rymna att oss inne här. Jag är så dritlöjde på att läsa sida upp och sida ned. Om det här är förbannades nyttårsförsätta som alla ska ha. Nu är nabokärin jag klickar och far och går runt i kartan. Du ser som en pelikan som ska dö och lätta där. Och här har hon trängt vår sponsrat av morud potetchips sida och sklapp ut av mora. Och nu, nej där, nytt och försett, ska börja träna. Som tant som far runt där, har inte lagt sin sig snöfilj upp av vajet och börjat gå. Och så köpt sin pulsklocka då. Han säger här, våldsam som far. Ja, går på, det puls var så fel upp av. Jag ska lova dig en ting. Om 2 veckor sen inga damer där sitter in i stolen. En haug med potetgull och kola och hejle dritte. Jag har inte mer utord än du klarar dig själv. Så som Kjell Vigset hade velat gjort det. Och här. Moder nu, ett litet ögonblick. Här kan du säga. Nej. Jag ska inte ha något i sväle. Jag är på sån lav karbograjer ännu. Ja, du må fan inte när det kommer ut. Ja. Grat, yes. Challenge Big Set önskar alla gott nytt år. Challenge Big Set i den ja mindre glada situation nock en gång. Nu blir jag så förbannad att läsa aviser och text-tv och så nyheter att det kunde ha exploderat. Vem i fan är som begynde att snacka om något strejk? Det är inte något som provocerar mig mer än strejk och andra fanskap. Ska inte med arbetare som byggde landet få lov till att jobba? Nej då, då ska man strejka i 2 timmar. Vad fan är det då? Jag känner mig för många. Jag kommer inte till att strejka. Farga kommer till att gå. Det ska du ta dig i fan på. Men det heter jag lite tips till hela Norges land. Det som bestämmer och råder och förtäller vad med andra ska göra hela tiden. Hade ni koncentrerat och kommit och strejka mot Blonkis. Kör inte styra här. Det är råd för vuxna folk och beväga sig utan att du slår i hel. Men Kjell Vigset har tipset. Så gör slik att de släpper och strejka mot det också. Här ska ni se. Drick gott med vatten för att lära ett lite tricks mot Blonkis. Gott med vatten, örligt i grus ner i. Så ska jag lära dig ett trick för att få väck
akkurat dette blonkisprosjektet. Nå er det bare å drikke godt med vatten. Her er du nyre steinsplage og forskjellig. Da kommer det nyre grus og hele far. Bann! Det var drittig. Blir som en drøm. Her skal vi se nå. Ja. Se her. Bare se nå. Se hvor det var. Se nå. Bare se der. Hvor det varmer. Ah! Sånn. Slik. Rister du godt? Mer enn to rist. Det blir noe helt annet. Se her. Nå er det ferdig. Her finnes det ikke glatt. Drikk vatten. Drikk grus. Drikk helt drittig. Så slipper du blonkisproblemer. Og folk bryter lårhals og knebein og hele forbanna drittig. Og litt tips fra Kjell Bigseth som over gjennomsnittet forbanna over streik. Forbanna det skreier oss. Nå skulle jeg fare til Mosjøen på torsdag som kommer for å holde foredrag i kulturhuset der. Neida, da er det alt faen som skjer oppe i denne der bygda der. Og nå i natt så er det ferie helt oppe i Brønnesund der, så rent seg omtrent oppe i land for at hun klarer ikke å gå opp på grunn av at folk ikke klarer å kjøre i ferie. Kan ikke det bruke fjord enda? Og en annen ting. Nå leser vi litt frem på her, og da steder det i avisen at det var 70 eller 80 unger i Mosjøen som ikke fikk barnehageplass. Og da fann ordførere og politikere ut at faken vi nødde å stoppe all denne produksjonen til unger. De laget for mye unger, det er for kaldt der oppe. Og da tok de og sendte disse 68 unger inn i en gammel skytterhall. Og så peiste de huset fullt med musepest. Eller mus da. Full i pest og hele dritt. Jeg tror det var klatremus eller hva det var. Slik at disse her damene som jobbet i barnehagen, de skulle få musepest. Slik at de ikke klarer å lage flere unger. Slik at de fener barnehagegreiene. Så nå er jeg nødde å fare opp en dag før jeg. Og begynne å ordne og snakke litt. Fått litt møte med ordførere. Allerede i morgen. Så jeg må bare hive meg rundt. Det er 500 mil å kjøre. Helsike skreier oss. Sånn. Bare få igjen her nå da, så. Her ja. Altså, det er bra irriterende. Når du skal ha din solsynsdag, fridag, ordne litt sånn redskap, få din hus til sommer. Nei, da ringer alle journalister da, og spør hva jeg mener om vaflenes internasjonale dag. Jeg gir meg faen! Jeg liker svele, jeg liker kjentetri. Jeg skal skifte toppakning på koilingsug, jeg. Ja. Hva? Nå ringer det pinene igjen. Hallo? Ja, du er vel det. Men at jeg er ikke interessert i disse der vaflene. Det interesserer ikke meg. Jeg liker svele. S-V-E-L-E. Ikke vafle. Jeg orker ikke. Jeg driver og koser meg. Ja. Jeg blir så forbann. Og så, svele, det er våre i MRF. Fjorden, helgeren, i en mannsalder. Spør du en kineser, spør du en polakk. Alle vet hva svele. Ingen vet hva vafle er. Det svele det handler om. Helsik altså. Alt den skal hisses opp, og så fett de løst. Der er faenskapet her, Helda. Faen, han. Den ringer igjen nå. Hallo? Jeg blir så forbannet på disse helvetes journalisterne. Sånn, kan du bare svare i helvete om du vil. Svele! Jeg kom for å bli. Lag en dag for deg i stedet. Vafle er noe forbannet dritt. Kjell Bigseth i en mindre glad situasjon. Nå i forbannet er jeg fotballekspert, den fremste i Norges land. Og nå begynner en Fagermo og deg å hisses opp over at nei da, fotball skal spilles på kunstgras. Kunstgras? Hva i faen det er med fotball å gjøre? Og som du ser nå her, dette her er gras. Dette her er skikkelig gras. Det eneste, hvis du skal ta det her takling, hvis du ligger her og glider sånn sitte her, så ser du, da får du lite grann i grønske på det. Gjør du dette på en kunstgrasbane, så du tredje grads forbrenning med en gang. Det henger vassblemer som sakkosekker på hele kroppen. TV2, NRK, uansett hvem det er, fotballekspert nummer 1 i stille på dagen, som er fan norsk fotball, dit skal igjen. Legg ned alle kunstgrasbane tilbake med vanlig gras. Helsike sånn. Lalalala. Ja, da har vi endelig kommet opp her der ingen skulle tro at noen kunne snu. Og det skal jeg love deg, her skal jeg faen hakke meg klare å snu. Det skal du være sikker på. Du ser utover her, er det stuprått. Du kan ikke bevege deg 2 meter før du går rett
rett i markene. Og ser opp her, her bygde de, her bodde de, og styrte. Så vi skal plagast, og at vi skal fare opp her og se hvor de hadde det, og svett og fel. Endelig kom du på toppen, så er det så kaldt det. Du vil døde her. Jeg lyst ned han nå. Uansett, Peiranger leverer nok helt sikkert. Jeg er svette og forbannet over gjennomsnittet. Adjø! Stavanger. Og så skal jeg prøve å parkere denne lastebilen. Det er ikke en jævla plass i hele Stavanger som går an å parkere en lastebil. Ordfører og alt som bor her, kan du ikke... Altså, jeg spiller i hele forbannet Norges land. Alle plasser får jeg parkert. Har ikke du råd å parkere steitestøv. Og så kommer disse her i Tyttebar-politien etter noen parkeringsvakter. Så er det seg dotten etter målet. Nå, her kan ikke du stå. Og her kan ikke du stå. Hvor i faen vi skal stå da? Så kommer denne snille dame og sier at vi kan parkere oppe på en gravplass. Ja, ja, mye folk og lite liv. Men der skal vi parkere i natt. Det takker. Forbannet. Men så blir det uansett. Stavanger Hall. Kommer vi se om vi finner i bisseforbannet. Hvem denne karen med sekk og lue på? Han ligner litt på nissen i grunn. Det er ikke han, det er Bent Høie. Han her er sykehusnedlegger. Nå helt ved å ringe nå her. Skal ta noe helt fint. Det skal være avbalansert, sånn som bruk. Hallo, ja. Er det Bent Kjøl? Ja vel. Kjellen Bigset. God kveld. Ja. Ja, du kjenner meg, ja. Ja, og du er vant på telefon. Ja, men det var hyggelig. Hvor det går? Nede i Oslo-bygda? Har du lagt ned noen sykehus i det siste? Nei, hva jeg ville? Nei, skulle bare ha min gjøre litt i prat. Bare diskutere livet. Eller hva en ting jeg ville si da. Og det er som følger. Legger du ned akuttfunksjon, eller hva i faen de kaller det, bort på Volda sykehus, så kommer jeg til å springe etter deg til du drukner i fotsvettet. Det skal du ha jævla klart for meg. Og i morgen en dag tar du flyet til Hovden, så møtes vi i Volda på sykehuset der, skal vi prate litt. Eller du kommer vel ikke ut til Gardermoen, for at det der ene vel kom til en millimeter snøvn i denne bygda, dere. Få haug ut av røva, se hva vi driver med i distriktet her også. Hallo, ja? Ja da. Ja, da snakkes vi i morgen, ja. Hallo, nå la han pin her på. Dette er takket, nå legger han på, men nå har han lovt å komme i... Helsikkes greier, oss. Eida, så det er jo god greier, ikke? Hvor er steiket det, altså? Hvor i faen hvor jeg skal slå meg på der, va? Har jeg ikke en snøflekk? Har jeg i siste lite og skal ha mitt juletrein for en billig penge? Så skal jeg mødes i faen, altså! Ja, ja! Her igjen, trein her! Ja da, det er 800 kroner. 800 kroner for dette styret? Det ser du seks, kjæring. Det er noe steiket gresset og tjukt nummer. 800 kroner for denne! Ja, men det gjenger til inntekt for hjertestarter for oldboys-orienteringen på Sunnmøre. Ja, men det hjelper noe faen ikke meg når jeg skal begynne. Du kan ikke pynte dette styret her! Ja, men vi kjører lik pris på alle treene. Lik pris? Ja, har ikke du flere treene? Det er ganske høyt. Vet du hvor jeg stikker dette her?
Ganska högt, ja, men det är... Jag betalar 200 kronor ska du ha. Nej, det är likt för... 200 så tämmer ingen bil. 800 kronor. 200 kronor. 800 kronor. 200 kronor så hämmer ingen bil. Nej, det är 800. Jag betalar fan inte 800 kronor för inte träda. Det startar, den ska du få köra lot detta här. Ska du få köra, ska du få bli fött på ni här. Hälsikas. Arja, sån, färdig punta. Ska du fan berätta mig för att stå kärna fan. Kolla, är det fortsatt 800 för ett förbannat gräsneträde ditt? Ja, det är lika pris för alla träna. 400? Nej, det är lika pris. 500? Det är lika pris för 6. Alla träna. God jul. Tjuhundrade då? Nej, det är lika pris på alla träna. Kockan alltså. Rätt. Ja, ja, vad fan du vet, jag ska komma igång. Ja, detta är fint. Slit inte strandgången. Ja, du har knajsat min syster för allra sista gång. Jag ska lära dig att komma här och vifta med din dong. Ja, du kan glömma att pöka min syster någon gång mer. Jag ska daska ditt anlet mens jag håller. Jag har alltid vetat att min syster lös. Ja, någon vill väl säga hon är stadens största tös. Men det betyder inte alls att du, din pattegris, kan komma här och få ett lite mis. Ja, du har knajsat min syster sista gång. Jag ska lära dig att komma här och vifta med din dong. Ja, du kan glömma att pöka min syster någon gång mer. Och jag ska daska ditt anlet mens jag ler. Ja, du har knajsat min syster för allra sista gång. Jag ska lära dig att komma här och vifta med din dörr. Du kan glömma att böka min syster någon gång mer. För jag ska das ditt anlet mens jag ler. För jag ska daska ditt anlet mens jag ler. Dina var fin. Starka text. Jag valde dina där, dina sort. Var du i tvil så är det Kjell Bigset i din glade situation. Mäget uppegående. I ett par ting är vi ta upp, för ditt går på person och icke sak. Jag lägger mitt jobb i vad folk äter, vad folk gör bak gardinerna. Men jag vet vad som fungerar för mig och vad som icke fungerar för mig. För Kjellen är Kjellen från morgon till kvällen. Sola skine! We'll be right back.
sushi med klistret i fiske. Jeg skal begynne på yoga med helen i panna. Er det rart at de verte for panna? Her er det snakk om å være sin egen mann. Ute på livet igjen, det gir blod på tann. Det är jävla åt. Ann. Det är man.
är Martille, alltså nu ska liksom Ålesund by leva ta turisme och styr nu när det gick det dundas med hela oljekrisen grej. Då ska liksom fjällstuen och hela grejen här och ska stå och spida då. Problemet är att 99% av alla turister är från Japan eller ifrån Kina och det är omtrent samma högde så i medels halmoda Brännäsle. Och klart att när det började att växa upp allt så är här uppe i fjällstova så är det ingenting. Så vi, och så visst en japs ska se utöver här nu för exempel. Och då må jag lägga mig ner för jag är inte högre än detta här. Visst han ska sitta, nu man är bara sätter mig där. Visst han städar, då är han inte så hög att sitta styr här. Så i buska här, hon är mitt i vägen, hon. Det är här klungare här. Sån. Och detta här må väck det. Visst att det ska klara. Stäck det, alltså nu har jag sett fast tofflor med. Du säger det kun till fanskap lite här. Alltså det må sagas väck. Så man må bara bynda i helsike. Bynda igen det här. Så ser du grönt område här. Så får man kappa ner träden så att folk ser din vackra by. Åkan är så far och var. Du, kan du styra mig? Jag tar bara någon bilder. Men det är inte bilder. Den här tuppar var igenstand i så far upp i. Kan inte du köpa ett kamera och sånt som normala folk då? Du vet att det är drone som gäller nu. Ja, drone? Ja, det, du är fan till kar. Vad ska jag göra med sådana kvepsar så att jag styrar där? Ja, du driver det. Här, sån här. Här är du likinge dina. Nej, alltså du ser här, visst det ska fortsätta vara varas finaste by som om vi bjunde på grönt område här och bara kutta ner hela grejen. Nej, så bara bjunde igen, det här är tävligt att sitta här för jobbsan, jag ser om det kallar. Hemsiktigt, får jag hejt sig upp nu här. Ja, nu är hejt sig upp nu, sa jag. Spanja, möget uppegående grejer. Nu ser du här, det kommer en oljeshejk eller ett eller annat, jag vet inte vad han är på här då. Han är från Spanien, han är kommit helt hit. Och som du ser här, jag vet inte vad han lagar. Ser du så han är spytt full i panja med ett eller annat svinneri. But my friend from Spain, how do you do? Good? Yes. Tell me about, what is this? Paella? Paella. Paella. Yeah, tell me. Yeah. La paella, yeah. Lleva pollo. Lleva tomate, lleva safran, ja. Y pimienta. Pimienta, ja. Sí. Sí, sí. Good for me. Yes. I don't have to sit on the toilet all night. Yes. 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 Han är stajtig alla. Han dricker öl och vi dricker vin och med kosas. Pajan blir snart. Meget uppegående sommarhälsan ifrån Kjellbygset i den glada situationen. Alltså ett örlite sparetricks ifrån Kjellbygset. Hvis du kan komma lite billigare under tågturen, flytturen eller vad det var. Plötsligt tror jag en liten gutt av åt. Nej då, självaste Kjellbygset med sparetricks nummer 1. Hej! Flotte fine nek. Nek här. Flotte kjell. Källare far. Tararan. Ja, ska du ha nek? Här är din nek, här är nek. Ja, här är flottet. Vi ska ha ett. Det är kämpefint det här. Ja, det var lådigt. Och så nu sa jag ex-kärringarna, för att köpa ett nek. Och då sa jag med det, ja det har varit gott med ett nek så helt jävligt. Ja, ja, men du, ditt här var jävla skrott. Ja, det var lite knäckt. Men lite knäckt? Lika mycket mat i detta som något annat. Ja, har du smakt det? Nej, jag äter inte nek. Ja, men för i fan, kan inte, vad ska du ha för detta här? Det är bara 170 kronor. 170 kronor för detta ruske bolet här? Det är gitt vett. Nu startar du upp maskinen och säger 5-1. Jag ska ha ett kickelig nek. Nej, jag startar inte maskinen. Start upp! För det sista neket själv. Start upp maskinen! Jag startar inte min nek för ditt dagens sälj! Nu startar du upp lite fartskap här, dra dig in i rummet! Kvarulera, för 170 kronor ska jag ha en kikkel i näck! Förbannade...
springer sönta jag inte va. Där ja. Där. Här snackar min näck. Här ska köra en stor måse för att nappa sig några god saker. Kan vi köra här? Där ja. Nu har vi vaska golvet och med har hängt upp näck. Ta-da-da! Nu kommer snart stor måse. Hocka un, jag tror det. Ra-ra-la-la-la. Nej, det är nog med jula. Hej ho, nu är det jul igen. Vi är på julbollen på bollen. Hallå? Nick här. Hallå? Kommer nå! Våren kommer! Och så det gör han fan inte! Nu han kom in! Håll mätar bara innan! Det är inte vår och fan! Nej, hurra hejte det! Nu är tråkka upp i en kikkel i kameran här! Jo här, man är råd att få på en tjok på ett fanskap. Och så är det så hundeägaren, ja? Så inte klara att plocka upp drittet sig. Det må vara helt förbannat min drävna, nej! Det kan inte vara så vanskeligt om jag ska tråkka upp i och ska få fräst från mig här nu, så ska ni fan mig få köra tricks för att ta dessa jävlar som inte klara och plocka upp drittet. Kom igen! Ja, då må vi tejpa på gass i då, bara slik med. Och så tar du på full framdrift. Faran gärna byggd så alltså vårt lokomotiv. Lös och fram. Sola sig en lot utan röven. Och det var en gång. Det skulle starta lite helvetes. Vad fan alltså. Nu ska jag ta dessa hundejävlarna, nu är det drit utöver, nu är det blod på knokarna. Nej, nu ska jag ta det här en gång för alla. Med en liten uppdatering. Nu är jag på plats i stranden för att se vad som sker här. Och det är alltså att det inte allt berättigt blir avlyst. Det är fan inte rart. Det är inte en snöfläck. Det är inte stajtestöv att gå på. Onsdag, då ska Orkla lansera något och jag avslöra det här och nu. Kjell Big Set är gått in i avtalet. Vi ska laga pizza grandiosa på Svelebotten. Och så säger folk till mig, ja men vi klarar inte att sälja mer grandiosa än vad vi gör. Ja, med trynet mitt på, plus jag ska visa några alternativa måter att bruka pizza på. Inte bara till att stoppa in i käften. Klart inga nya grandiosa är så här i Svelebotten. Så är han ju mycket mer så luftig och tålig det mesta. Och alla hundarlag, du hör bara, du hör liksom lydiga till det kvalitet. Alternativa ting vi kan bruka, alltså du kan bruka en julkapsel för exempel. Det är inte något problem, det är en väldigt fargerik sak. Ligger bara där, så då, gå elegant där, ja. Jag får en hejta fullt av fågelskit och styr. Det är något problem, ja. Och det som är med Svelebotten är att han är så pass varm. Han håller en viss temperatur. Så raua blir väldigt varm och god, kjöl på en grandiosa. Nu får du göra räv, ser du, rävmarken är det. Nu färgar ut för det. Och din här blir serverat på färgar med dig nu. För det är så pass mycket natron i att du får öppna luftvägarna i bägge ändå alltså. Kan det bli bättre? Nej, det är inte snöv. Men på avlyset av Alperitten, det är inte snöv. Det är inte ditt. Och så, ditt här är nya. Botten till med Svelebotten, den är alltså det. Han fungerar om trän som snöv alltså. Du ser det är ju praktiskt med sån färdig måka snöv. Det tar allt beritte. Då fara ifrån, ser upp i fjällsidan här. Fara och stäcker det. Upp i fjällsidan och så ränder den hela vägen ner genom vägen här. Så andrar upp ner med styrkan mot hotellerna. Och det går ju inte det på lite före här. Och vad ska han göra? Ja, bruk pizza. De lagar ju miljarder med pizza här inne. Och nu när det är Svelebotten så är det bara strö pizza hela vägen. Och det är jäkla god glid. Att det är ingen som klarar att laga sig sån grandis utan att ta sin lite smak av toppen. Ja. Nej. Han,
Nu ser dere at jeg har lagt ut alt over. Og så er det jævla viktig at det er flukta. Linja ligger oppe, linja og linja ligger oppe. Nei, altså det som er nå da, nå legger vi Grandisen hjemme, Svelebotten, halvt til fjelltoppet, halvt opp, og så ned gongveien og alt ihop. Og mye lettere å kvitte som etterpå. Måsene etter jo rent litt til styret her, det sveier jo en Grandis deg, vet du. Ser du? Der ja. Og så lugger det med store stein. Og så med samme du kjømer ned på selve torva, så lugger han med en gang. Og da hører du gående. Forbannet greier altså, mister skoene og alt. Men dette blir årets... neste års alprett, og kommer dere politikere og begynner å avlyse på grunn av snømangel, så smeller det. For Grandiosa er jaggu nok da. Kjellkjellen Bigseth, Stranda Kulturhus, allerede lørdag. Altså, nå jobber jeg på ferja, og da kommer disse østlendingene. Hele forbannet året kommer de. Og da skal de på topptur her. Ja, vi skal jo på topptur, og vi skal ditt og da. Og da tenkte jeg du skulle prøve dette der, topptur. Og jeg bruker gammeldags felleteknikk. Titoms, spiker og klauhoffer. Du ser det at dette er spikergreiene, det er fast fjell med en gang. Det er uansett underlag. Helt sikkert sånn. Det må da være en alternativ måte å komme seg opp på dette her med fjellet på, altså. I faken jeg skal komme. Altså, jeg skal renge siden der i nå, altså. Jeg er så glad når solen skinner. Her ja, det er omtrent som kjører ferie dette her. Det er akkurat samme spakegreien, altså. Jeg vet hva jeg sier over sin mikrofon, han er altså, men da er det take off, da flyger vi til topps, her skal det rennast på ski. Adieu! Endelig er vi kommet til topps. Nå er det bare å få ut spikerne og komme sin øyne av fjellsida. Og så topptur, ingen problem. For selveste Kjell, Kjellen Bigseth, i den forbannede greia. Altså treski, du kjenner Mottes mat i... Hei! Hva? Stopp! Du kan ikke ta ned med det utstyret der. Pass ditt eget utstyr, du. Kom her og kritisere. Og så gir rent på disse skiene her, siden du spratt ut av mordi. Så du må faen ikke komme her og begynne å lage noe i leven for folk. Dette tupparvare i faenskapet du dreier på da. Ja, men du har ikke hjelm en gang. Skal gi deg hjelm i. Her skal du få se hjelm. Forbannet deg. Oppblåste apekatter, sånn. Are you ready? Ja, ja, jeg ringer etter sykebil. Ring til faen du vil. Lær ikke en gammel hund å gjøre. Heimebane nummer 2, ditt der. Men hei må innenfor den magiske streken. Jeg vil nå være med på leken. Skal si at det koster overtar. Koster for faen. Og så skal jeg holde på her og betale meg inn i en by der jeg skal legge igjen enda mer penger. Nei faen, altså. Jeg blir så forbannet, altså. Hva det er for noe? Jeg var på tur til Bergen. Jeg tok på peden på fergen. Ja, i den gangen.
Altså, jeg er sjelden vår gladere enn dette her. Men da var kjær i sjøen, eller noe i veien, for å være helt forbannet precis. Det er noe mildt sagt. Innenfor, innenfor den magiske streken, skal du være med på leken. Det er mulig at vi prøver å gå klar. Stopp om å prøve her, altså. Nå skal jeg inn til Bergen, og jeg må betale meg inn for å besøke Vestland. Skal være glad i ditt å komme på besøk. Det må være en grense for hva jeg... Ja. Så jeg får via en haje, midt i rette naboleie. Men det var feil, for han var sur. Ja, sure er jo mildevis, altså. Jeg reiste i forkledning via stadion, helt tilfeldig anledning. Spionerte på Nan Nilsen, for han er lur. Ja, ja, lur og lur. Jeg begynte noe jævlig bra, men nå er det lokal voldet på meg. Og da kan jeg sitte og meske seg og si en jæsa forbanne nå. Men det er klart, jeg skal gi deg en sjanse hvis du har øret til hjelp med selveste Kjellenbyggset i den glade situasjonen. Parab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 
situasjon. Så dere vet, så jeg lirer Tommy en god del musikk de siste årene. Og nå så skal vi gi ut en EP, altså på Spotify og alt som du kan tenke deg. En EP som heter Knøys gode låter 1. Og dette er meget oppegående, men jeg stoler ikke på en sjel. Og jeg vil ikke, og disse her plateselskaper sier de skal slippe ditt rett. Så nå skal jeg virkelig slippe en plate. Slippe en virkelig plate. Et lite øyeblikk her. Vi ser her. Ja. Klar. Ferdig. Der, ja. Der plata slippte. Det bare å gå på Spotify og iTunes og alt som det måtte være. Knøys gode låter! Fred og ro her og nå. Det regner sidelengs, og gjørma går over begge sko. Det meldt storm, han heiter Gorm. Jeg et rakfisk, og jeg ikke heilt i form. Brøst sved, paska med kjorte, våte tak og vattnetred. Det stande skrått, og he gitt meg flott. Men det stygt, og det dyrt, men dansk og blått. Der ikke snø vid sikte, likevel så strør de veiene med salt. Ned på marcha, men det helt normalt. Øye med dias. Ei ødsla peng, kjøpe på spreng. Ei handla bilen fullt av ting som ingen treng. Takrenja lek, ei heng opp lek. Medan nabohuset blinka så et diskotek. Og første dagen slekta, ja, huset røne fullt av alt slags folk. Ei hem bakhus og migrene, og ringe klokka kjennes så en dolk. Og sviger se med hunde, og naboe har selvsagt fått sin katt. Kjære nå,
öppnat. Fred och munkt ej sväller rungt, och ribbefattjar spiser röjre trångt. Men i kylje ner med akkevitt, så ej he sprita upp med bakepulver, men dufsa sit som araldit. Ej önske alle ej riktig god jul. Ska en jule som sätta hörs hos er klar en jag en ulp och en i pardans. Ej fy flata, jag är all ute fiskelig och käll i knäna på golvet här. Jag ligger med, ja, ja, då blir det några vind upp i sand, ja, jag leker framåt. Väl, väl, ja, ja, ska man ha sin tur och gå runt träd med, men det blir landar och gå runt oss, för det är säkert spysigt, ja, men riktig god jul till alla mina vänner på Kjell-Kjell-Bigset. Adjö! Bävaren är väldigt rolig på denna tida av året. Hej, det är det ass. Och så det, så här, det är aula med det svi. Och så det är fullt. Jag har ett ärrunde genom tunnelen. Och bilen är full med röv. Ta dina armar och fåna till böver. Sitt jag för att göra. Så här, ska jag ta honom. Ja, där ska du köra. Här hemma då, ja. Får han kvällna ner det här. Får han ner det djupsnövet. Full i salt, vad drar salt och jobbar det. Så man, får han ner det. Där, ja. Ja, detta där är ett svin. Här står vi också rätt utanför Eiksunds sambandet i Höve. Eiksunds sambandet sitt 10-årsjubileum. Och vi fokuserar på dyrelivet. Och källen, vad är det här för något? Ja, och så nu är det 11 kronhjortar på väg i Jöna utöver här. Och där är 4 bimmel som kommer till väg här. Det kommer till att paras ihop. Det kommer till att aula här. Ja. Och flott, det kommer till att bli stora som cementblandare. Ja. Rent sån geometrisk så minner Eiksunds sambandet väldigt om Leikung. För det gänger ned och så ner i en dal. Och i alla tider så har fjällfransarna ut på Leikung kommit ned i dalen och parat sig med damerna där, och det har varit en god del, ja, milt sagt rara exemplar där ute. Ja, är inte du där ute? Ja, hur då? Alltså du ser, nu ligger han och jaktar. Ja. Dina där, vad är det? Kobra eller vad är fan? Ja, detta är... Jag bjuder dina höger lärsting i gummideck och styr och hemma gående. Men alltså, du kan klaga och säga förstå det att det är travelt med Raude Röv och ikon och små bävar utöver hela öjan här. Alltså. Men där har jag kommit forskjellig hinvägen med. Där går brua helt ut i Forsnavoje, vet du det? Ja, och in på Bondalsajde. Du ser bara sån en raude pricka upp i trasé där. Då är det röd trä i bröstlommen och så här på sig slangbruk dongri. Ja. Så gick ut på 50-talet bara för att få ut på klippa skon. Där är forskjellig som kommer in och var där. Ja, men det var de ha gett sig klart för. Kan jag höra nu? Hör, det är pinat. Det är inte ulv. Det är ja, om det är ulv. Nej, här tar jag på väg ut och var här. Stajke långa kollaps. Akkurat över plexus i här. Sådana syting och klaging. Det har kommit att stajt i galen. Åh, det stack, jag må bara kosta upp er och så pinnar inte kunde jag på det. Åh, det är det också. Bara lägga för oss i gly och här ute, va? Far ofta ute i öjan, jag spyr med. För Vikebladet, Västposten och Mörenytt, Jan Leite. Fortäller och en endaste ting. Nu har varit i Spanien i 3 veckor och har fått 100 mandiga hemifrån. Och det är så fint var hemma. Jag kan ju faka nu jag är i Spanien. Jag är kosad med i Spanien, men nu är det fan brett i min bytt och regnar här också. Det regnar till himmelen, så nu har jag aldrig fått vilja åka hemma i Norges land. Nu reser det Svalbard och där blir det riktigt ta livet. Ha en riktigt fin sommar. Alla som hoppade på att jag skulle ha en dritt sommar här i Spanien. Adjö! Och vänta på att det ej ger signal. Kom an! Herregud, jag har varit... Kom an! Förbannar styr oss! Där
var den søteste på dansen, i en kjole så rød og fin. Ja, derfor tok jeg sjansen, hun skulle nok bli min. Jeg slengte meg med i valsen, hun syns jeg var no til kar. Hun svingte seg med svansen, og gjett om jeg var klar. For det var dåseduft i luften, et par pupper ut av kuften. Vi kjente litt her og der, for vi hadde hverandre kjær. Vi fumlet i mørke natten, hun var mysig og jettegod. Og på en, to, tre der satt den, og i dag er hun mor til to. Men så var det siste dansen, hun sto i all sin prakt. Men imellom oss kom Hansen, som også var på jakt. Han viftet litt med neven, det skulle nok bli kamp. Jeg dro til ham over kjeven, slik gjør man med bygderamp. For det var en dåseduft i luften, et par pupper ut av kuften. Vi kjente litt her og der, for vi hadde hverandre kjær. Vi fulgte i mørke natten, hun var mysig og gjetta god. Og på en, to, tre der satt hun, og i dag er hun mor til to. Da ble det dåseduft i barten, skal si hun kom i farten. Vi kjente litt her og der, for vi hadde hverandre kjær. Vi fumlet i mørke natten, hun var mysig og gjetta god. Og på en, to, tre der satt hun, og i dag er hun mor til to. Og på en, to, tre der satt hun, og i dag er hun mor til to. La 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 la